Hej, jag heter Martina och är förvaltare på Södersjukhuset. Just nu står vi utanför huvudentrén och jag ska ta med er in. Nu har jag kommit fram till A-hissarna på Södersjukhuset och bakom mig så har vi två stycken hissar som ska renoveras under 2017. Utöver dessa två hissar ska vi även renovera fem stycken till. Totalt på Södersjukhuset har vi cirka 55 stycken hissar. Nu står vi i ett fläktrum på Södersjukhuset och bredvid mig så har vi Eman som jobbar på driften från Veolia. Hej, jag heter Eman som jag jobbar drifttekniker på Veolia Södersjukhuset och vi sköter drift här på SÖS. Och jag är här nu i fläktrum därför jag ska kolla hur det ser ut i fläktrummet. Jag gör bara, kan man säga, vanlig rondering på rummet. Och nu jag skulle kolla på dockan och se hur det fungerar. Och genom jag trycker på den här knappen, då kan jag kolla på alla larmer som jag har här i fläktrum. Och det ser ut bra. Vi har inga larmer, vi har typ bara B-larm som vi vet varför det är någon fel på givare som vi ska åtgärda genom kort tiden. Sen jag gör bara vanlig runt här på fläkten. Jag ser hur det ser ut här, typ om vi har läckage eller någonting typ i rummet som jag kan se på ögat. Annars som jag sa, vi får alla larmer. Så om det är fel på fläktrum, det är vi, alltså vi har reda på, vi får det som larm helt enkelt. Som fastighetsförvaltare ronderar vi sjukhuset varje vecka, sammanfattar läget i en kundrapport varje månad och gör planer på både ett års sikt och flera års sikt. Vi ska se till att både vi och du som hyresgäst har koll på läget.